alla är ju på plats, så vi kör väl igång igen. Hoppas att maten smakade. Att det har fått lite mer energi inför eftermiddagen här nu. Och att ni har fått besöka lite utställare här ute och så. Näst på tur så har vi E-hälsomyndigheten och Steven Dorsch. Ska berätta lite grann om tjänster och så vidare från E-hälsomyndigheten. Så jag lämnar över till Steven. Tack så mycket. Hörs jag bra? Ja. Okej, kul att få komma hit. Som sagt, Steven Dorsch heter jag och jobbar på E-hälsomyndigheten sedan april i år. Relativt nyanställd, precis som många av mina kollegor. E-hälsomyndigheten drabbades av ett beslut förra året om att stora delar skulle flyttas till Kalmar. Jag är en av dem. Jag har bott där nere i snart 30 år. Men innan dess så har jag bott både på södra och norra sidan om Stockholm och faktiskt bott i Flämpan. Under ett halvår har jag bott i Vårberg, Vårby gård och lite sånt också, men Kungsängen kan vi väl säga. Det var där jag växte upp. Innan jag började på E-hälsomyndigheten så har jag jobbat 9 år på Regionförbundet i Kalmar där vi testade en federationsmodell. Jag har lite projektfolk med mig här idag. Från den tiden vi körde något som heter Barnhälsodatapiloten som byggde på en Samhäll 2-federation. Och innan jag började på Regionförbundet 2008 så var jag på landstinget i 20 år. Så att det är det som är min bakgrund. Som ni ser så står det säkerhetsskyddschef där uppe. Och den titeln fick jag nu bara för ett par veckor sedan. Och det är väl en konsekvens av att egentligen av sommarens och höstens diskussion om rikets säkerhet och myndighet och så vidare, att vi faktiskt behöver klassificera information utifrån fler aspekter än vad vi kanske har gjort hittills. Vi behöver verkligen fundera på vad är det för typ av information som vi lagrar aggregerat och vad kan det då ha för betydelse för rikets säkerhet. Vi började kika lite på vilket ansvar vi hade ur de aspekterna och insåg att vi behöver en säkerhetsskyddschef. Så det handlar alltså om rikets säkerhet. Jag är dessutom då tillika säkerhetschef. Det innebär att jag har ansvar för brand och larm och lokaler och sånt. Men den absolut största delen är informationssäkerhet som jag också är ansvarig för. Och det är det som vi ska prata om idag. När jag började i april så var min titel säkerhetsansvarig. En titulatur som jag ogillar i allra högsta grad, för det är styrelsen som är ansvarig, personuppgiftsansvarig. Och sen är GD och sen följer linjeansvaret ner till varje enskild medarbetare. Dessutom var placeringen på avdelningen för digitalisering. Styrning av säkerheten måste skötas utanför IT-avdelningen eller digitalisering. Däremot så är det mycket av åtgärderna som görs inom IT eller digitaliseringsavdelningen. Så det blev det första att åtgärda och där är vi nu. Från och med 1 november så tillhör en annan avdelning som heter verksamhetsstöd, som är mer att likna vid en stabsfunktion. Vad gör då E-hälsomyndigheten? Ja, vår uppgift är då att leda regeringens initiativ inom e-hälsa och erbjuda kvalitetssäkrade tjänster till professionen och privatpersoner. Vårt uppdrag styrs av regleringsbrev. Vi har e-tjänster till kommuner, landsting och apoteksaktörer. Vi har också en del spännande utmaningar framför oss. Vi har i förra veckan fick vi beskedet om att titta på en förstudie om en nationell läkemedelslista. Ett projekt som kommer att, om det nu genomförs, vilket vi tror, ligger på en fyraårsplan, 4 till 5 år, och en budget därefter kan man väl säga då. Vi tittar också på andra, vi har också andra utmaningar framför oss, till exempel det här med e-recept i Europa, att spanska medborgare ska kunna få ut sitt recept i Sverige och tvärtom förstås, och det är inom hela EU.
Vi är E-hälsomyndigheten, ligger under Socialdepartementet och är den nationella noden för e-hälsa. Vi har alltså nationella eller internationella kontakter med motsvarande organisationer i de andra EU-länderna. Och det jag kommer att fokusera på, inte bara här idag utan överhuvudtaget, det är ju e-hälsa och då säker e-hälsa. Så är det. Om vi ska klara av att nå e-hälsomålet till 2025, då påstår jag, det här är mina egna ord, för att se om det är någon som säger emot mig, men om vi inte sköter informationssäkerhetsdelarna, då kommer vi misslyckas kapitalt. Det finns inte en möjlighet att vi klarar e-hälsomålet utan att aktivt jobba med informationssäkerhet. Från början genom alla processer. Vi får inte missa det någonstans. Vi måste också förstå att säkerhet är inget eget spår som man gör eller driver vid sidan om, utan det måste in i verksamheten. Det får inte ställas mot andra värden. Man kan inte välja den e-tjänsten eller säkerhet, eller det vägvalet eller säkerhet, utan det är liksom både och. Det ska med från början. Oavsett om du utvecklar eller anförskaffar, alltså köper in, så måste du ha med säkerhetskraven från början. Ja, och vad är det då för tjänster som vi tillgängliggör för verksamheten? Ja, som jag sa då, så har vi kommun, landsting och apoteksaktörerna och även invånarna. Och det är överlag så är det ju e-recept det handlar om. Förskrivning av e-recept och expediering av e-recept. Det finns andra tjänster också, och invånarna har ju någonting idag som heter läkemedelskollen som delvis ersätter det här fina lilla papperslappen som man hade i plånboken förr, som man aldrig hittade, högkostnadskortet. Och sen är det ju här med säkerhet då. För det är ju känsliga personuppgifter. Det är alltså uppgifter som talar om vad vi har för typ av hälsostatus. Och det är alltså känsliga personuppgifter. Men vad innebär det egentligen? Och hur bemöter vi det? Jag tänker så här att jag har under ganska många år jobbat med informationssäkerhet och sett ganska mycket beslut, styrande dokument, policies och riktlinjer och anvisningar som i de allra flesta fall inte följs. Ledningen förstår inte vad det är de har beslutat om, och det tillsätts heller inte resurser att göra det som ska göras. Så mitt mantra är att det här måste ske i takt med att man också får resurser. Man behöver faktiskt gå från ord till handling. Och man måste få in det här på riktigt i verksamheten. Och för att få in det i verksamheten så handlar det inte bara om att ställa krav så här och så här och så här ska ni göra. Utan man måste också ge vägledning, stoppa in lite extra resurser och hjälpa dem på traven. Vi har förstås också lagar som driver på säkerheten. Jag tänker inte rabbla upp alla, för det blir väl ett hundratal lagar i princip. Men i maj nästa år, så förutom dataskyddsförordningen, så har vi också NIS-direktivet som resulterar ytterligare en lagstiftning utöver de lagarna som vi då redan har. Det här med SAMI och säker åtkomst, det ställs ju en del krav, inte bara tekniska krav utan också organisatoriska krav. Det har pratats lite grann om referensarkitektur. Man kan säga att för att komma med och bli medlemmar i SAMBY så förutsätts det att man faktiskt har en referensarkitektur eller en tänkt liksom systematik i hur man jobbar med sina IT-system och säkerheten i de här bitarna. Och då tänker i alla fall jag så här, att när vi nu kravställer från E-hälsomyndigheten att vill ni komma åt våra tjänster, så behöver ni lyfta er till den här nivån. Och då blir det vägledande, normerande för hela den här sektorn, att vi faktiskt höjer
vårt säkerhetstänk. Och det tror jag också är en absolut nödvändighet. Inte minst om vi lyssnar av sommarens och höstens resonemang på ledningsnivå när det gäller just säkerhetsarbetet. Det har funnits en del utrymme till förbättringar, kan man väl säga. Och de här pilarna där nere, det är ju förstås en ganska klassisk bild på systematiskt informationssäkerhet. Där det handlar i grund och botten att identifiera eller kartlägga, klassificera, göra sin riskanalys, åtgärda det man kommer fram till och följa upp att det blir gjort. Och sen så snurrar det här på. Och det här är... Alltså det här är mantrat. Det är just de här momenten som måste in i verksamheten för att det ska bli skillnad. Det räcker inte med de här styrande dokumenten och riktlinjerna, utan det är människor som måste göra någonting. Och det är det här som ska göras. Vad är då säker åtkomst? Ja, vad informationssäkerhet är, det har ni ju säkert ganska bra koll på, att det är de här fyra aspekterna: konfidentialitet, tillgänglighet, riktighet och spårbarhet. Och då tänker jag så här, att om vi pratar säker åtkomst om de här fyra aspekterna, så ska man kunna lita på att det är endast behörig person som har åtkomst till din info, det vill säga konfidentialitet-biten. När det gäller tillgängligheten, så ska du behöva lita på att informationen finns tillgänglig där du behöver den. Riktigheten, förstås, ska du kunna lita på att det du ser är sant, att den inte är förvanskat på något vis. Och förstås spårbarheten, du har rätt att veta och kunna följa upp vem som har gjort vad, när och varför. Så att för mig är säker åtkomst de här fyra aspekterna. Om man då bryter ner det till E-hälsomyndighetens säker åtkomst och det här med federationen Sambi, så handlar det egentligen om att vi ska få in våra aktörer i en tillitsfederation, och vi litar på varandra, och det kan vi ju göra tack vare att vi blir tillitsgranskade och vi vet när man har blivit godkänt att man har rätt säkerhet. Och vi får också en plattform för säker åtkomst som vi som är en del av Sambi, och det är en hel del diskussioner om olika protokoll och teknikaliteter där som jag inte tänker gå in på närmare, men det är de anpassningar som en del anpassningar som behöver göras. Ja, hur är det nu med Sambi? Ja, att det står för samverkan för behörighet och identitet. Det är ju det som är själva initialerna i ordet Sambi. Och det bildades då, jag är lite osäker på året, men jag tror att det var runt 2012-13. Ja, jag tänkte precis säga det. På initiativ av E-hälsomyndigheten, dåvarande, eller ja, Inera och Internetstiftelsen. Och vad som hände där var att man såg behovet av en gemensam nationell infrastruktur för den här sektorn, hälsa, vård och omsorg. Och visionen är att kunna erbjuda säker och effektiv åtkomst till alla aktörer inom hela sektorn. Och att samverkan bygger på tillit, det vill säga att man litar på de anslutnas inloggningsuppgifter. Och för att kunna få kontroll på de här bitarna så krävs det en federationsoperatör, och det är själva Internetstiftelsens roll i de här bitarna. Vad har vi då för planer? Nu ska vi se. Vi tar det där. Vad har vi då för planer? Jag måste se. Där kom den. Vad har vi för planer för de här bitarna framöver? Eh,
Ja, vi tänker ju att det här är en infrastruktur som kommer att hålla över tid. Och det innebär inte att det vi gör idag är exakt samma som det kommer vara om 5 år eller 10 år, utan det kommer att behövas en aktiv förvaltning hela tiden som också förändras i takt med att det blir fler och fler anslutna. Vi tror att det här är en federationsoperatör som kommer gälla för hela sektorn, och det är det som vi kommer att jobba för. Vi tror också att vi behöver utveckla den så att den fungerar på flera plattformar och flera enheter, och att du har möjlighet att komma åt informationen förstås, inte bara från datorer och webbläsare utan från plattor och mobila enheter och så vidare. Det bygger på samverkan och delaktighet. Den som går med i Sambi ska känna att man har möjlighet att vara med och påverka. Man ska kunna få sin röst hörd. Man är en del av Sambi och kan då också vara med och påverka utvecklingen. Och det måste förstås hela tiden vara en kontinuerlig utveckling. Och då finns det en organisation. Det finns både referensgrupper, arbetsgrupper, tillfälliga grupper och en styrgrupp för Sambi. Och jag tänker att det här är den mest hållbara lösningen för sektorn och den som kommer så att säga att lyfta säkerheten i hela sektorn till slut. Och det är vi tillsammans som är Sambi. Det är inte någon specifik myndighet eller organisation, utan det är vi som är Sambi. Och sen är det inte så himla lätt, kan jag säga, att bli godkänd i Sambi. Jag började i april i år och då var vi inte godkända, utan vi höll ju på att bli granskade och fick skicka in en hel del kompletteringar. Vi hade ett ledningssystem på plats. Det sattes i december förra året. Men att kunna bevisa att vi faktiskt gjorde rätt saker och kunna påvisa att vi jobbade med klassificering och riskanalyser på ett systematiskt sätt, det var inte det lättaste. Och det var en nyttig läxa att gå igenom den här tillitsgranskningen. Det förde också med sig att vi insåg att vi behöver på ett tydligare sätt än vad vi gör idag få in det här med informationssäkerhet i den ordinarie förvaltningen. Så det var en komplettering som vi var tvungna att göra för att bli godkända. Och den förändringen var egentligen den här klassiska modellen att vi måste årligen så att säga klassificera, riskanalysera, följa upp och åtgärda. Och sen la vi in det i våra olika förvaltningsobjekt. Och vi vet också att vi kommer att bli granskade exakt på de här delarna om ett år, eller ja, om ett år exakt är det nästa höst. Och när vi hade kompletterat med de här bitarna så blev vi då godkända i somras. Och från och med vår nästa release som är nu i november så är det då möjligt för aktörerna att ansluta sig till den här plattformen för säker åtkomst. Och man har ungefär 1,5 år på sig. För nuvarande release upphör då att gälla i maj 2019 och då måste man alltså ha gått över till säker åtkomst. Men hur går det till då? Vilken hjälp och vägledning finns? Ja, det finns ju många olika sätt. Ett sätt är att titta på vår hemsida. Vi har tagit fram en särskild vägledning som fungerar för alla aktörer, både på vårdsidan och apotekssidan. Om ni funderar på var ni ska börja så kan ni titta där. Man kan också kika direkt på Sambi. Det är delvis samma organisation. Vi har försökt att angripa det på ett lite annorlunda sätt. Vi har också aktörer här ute som gärna agerar ombud som hjälper er på vägen mot att bli godkända Sambi. Ja, det var vad jag tänkte säga. Frågor?
Nej, nu så. Den här tidplanen då, maj 2019, innebär det att jag som vårdgivare då, efter maj 2019, för att kunna skicka recept och till exempel se läkemedelsförteckningen, så måste min organisation vara medlem i Sambi och systemen, e-tjänsterna, vara anslutna? Ja. Det är bara att ha det förtydligt. Ja, men det är förutsättningen. Så är det ju. Ska man komma någon vart och faktiskt göra skillnad på riktigt, så måste man börja ställa kraven någonstans. Och det gör vi nu. Fler frågor? Vänta. Hej, Mattias heter jag. Jag undrar lite grann, är det ni som är federationsoperatör eller ser någon annan i sammanhanget? Nej, det är inte vi. Vi är en service provider, alltså vi tillgängliggör e-tjänster, utan det är Internetstiftelsen som är federationsoperatören. Ja. Tack så mycket. Okej, då tackar vi Steven. Och lite nytt om E-hälsomyndigheten. Nästa talare här, Mikael Jansson från Tieto. Och många av oss har väl system från Tieto. Så nu ska vi få lite mer hårda fakta. Vad vi kan åstadkomma med de system som Tieto levererar och så vidare. Så. Ja. Yes. Så, välkommen. Jag tackar. Lämnar över ordet till Mikael. Är den påslagen? Jag hör. Kanon. Ja, Mikael Jansson heter jag, kom från Tieto, jobbar här i Stockholm. Och som ni känner till, Tieto levererar en hel del verksamhetssystem och för kommuner och landsting, myndigheter. Men ett område som är viktigt för oss i den här digitaliseringen är ju egentligen det vi kallar för IAM-tjänster, det vill säga identiteter, behörighetsstyrning, loggning och sådana saker. Och det är egentligen vad jag tänkte fördjupa mig i och kommer in lite på hur med verksamhetstänket. Och vad menar vi då med IAM och identitet och access? Det är hantering av identiteter, säker identitet, vi har varit inne på det ganska mycket. Vi måste kunna, vi har flera roller i Tieto. Vi är både e-tjänsteleverantör som ska kunna konsumera de här identiteterna. Men vi är ju också en infrastrukturleverantör som erbjuder tjänster kring säker identifiering. Vi ska också kunna hantera behörigheter. Tieto är mästare, vi har massor med standarder på att hantera behörigheter. Som många andra tjänsteleverantörer säkert. Och det är något som är ett viktigt område att titta på och standardisera. Vi erbjuder signeringstjänster för att stödja. Det är både signering av data men också signering av dokument som kommer mer och mer. Självbetjäningstjänster av olika slag, registreringstjänster för invånare men också för personal och de som ska jobba. En annan viktig del som jag lyfter fram, även om det ingår delvis i det här med åtkomsten, är just federationer. Vi har jobbat väldigt länge med federationsteknik, men inte i federationer, utan i ett väldigt mycket ett-till-ett förhållande som ni säkert känner till. Framförallt inom vård och omsorg, pro capita, så utbyter ni har en IDP och ni utbyter information emellan för att logga in säkert. När det kommer till federation och skolan har vi varit med ganska länge följt i arbetet och där är flera tjänster som är anslutna.
För några år sedan när vi började med att standardisera det här området så hade vi en målbild. Och en målbild är ju jätteenkel att rita upp. Det vill säga, vi ska stödja, vi ska vara ett lim som förenklar för våra kunder att kunna använda olika autentiseringsmetoder, olika devices av olika slag och kunna nå de tjänster de ska ha. Och det kan vara TETO-levererade tjänster, det kan vara nationella tjänster, det kan vara skolsystem och det kan vara målbaserade. Och då inom de här olika områdena, dels att ansluta sig till dem, konsumera information från dem, men också att förenkla hela administrationen. Hur många här är det som får manuellt lägga in användare i olika verksamhetssystem? Eller är det helt automatiserat? Det är ganska vanligt scenario inom kommunen. Man har automatiserat skapandet av AD-konto, man får mailbox och lite sånt där. Men verksamhetssystemen glöms ofta bort. Det är vad vi vill hjälpa till med. Men det här är en utmaning. För vi har ett arv på de tjänster vi har. Alla är inte ens webbaserade. Vi går in i mobilitet som Tommy pratar om. Jätteviktigt. Och som vi också gör. Men vi har också ett arv på gamla legacy-produkter inom vården. Och det där är en resa som vi behöver göra. Vad är det vi vill göra med det här egentligen för att leverera? Vi vill avdramatisera. Vi kommer alla från... Många jobbar med säkerhet, många har jobbat med identitetslösningar av olika slag. Och ni har säkert suttit i projekt där man ska se över det här området. Som ofta blir väldigt långa projekt. Verkligheten förändras över tiden och man går inte i mål. Vi vill göra det här enkelt. Det var egentligen det var vårt mål. Och vi fokuserar då på att stödja våra verksamhetssystem. Eller våra, säger jag. Vi levererar till kommunerna, landstingen. Vi äger inte, vi utvecklar och gör det tillsammans med kommunerna och landstingen. Men vill vi göra det enkelt så att man kan fokusera på det man ska göra. Det ska vara flexibelt, vi vill erbjuda tjänster och vi vill att det här svåra ska bli enkelt både för den lilla organisationen och för den stora. Det ska vara helt neutralt, det vill säga vilken industri och vilken verksamhet vi jobbar mot. Vi har samma teknik och samma infrastruktur oavsett om det skyddar eller hanterar skolsystem eller om det är sluten vårdplanering i Lifecare. Vi pratar om inkluderande, det vill säga vi måste hitta metoder och sätt att ansluta sig som är tillgängliga för alla. Det är otroligt viktigt i den här snabba digitaliseringen. Det kan annars bli lätt att vi, Zambi som exempel, blir en SITS och HSA-federation. Det är inte riktigt det vi kanske hade som mål, utan vi ville se det på ett... Huddinge har sina utfärdade certifikat som är godkända. Hur ska de användas i nationella system och i andra federationsanslutna? Det där måste bli väldigt tydligt. Och det är vår uppgift att stödja dem. Som e-tjänstleverantör att kunna konsumera de accepterade metoder som finns där ute. Så vad gör vi då hemma på kammaren? För att bli väldigt konkret, förutom att vi tittar på samordning såklart. Vi går in i en generation, stor generationsskifte när det gäller applikationer och tillämpningar. Så handlar det mycket om också punktinsatser, men framförallt inom den mobila delen. Och inom mobiliteten handlar det väldigt mycket om att inte kanske bygga nya system, utan att presentera information som redan finns i era system på ett bättre och tydligare sätt. Jobba med interaktivitet, det vill säga push-teknik. Jag ska göra någonting. Hallå, du ska logga in i det här systemet. Hallå, du ska signera det här dokumentet. Sådana saker. Så att man inte ska behöva lotsa sig fram. Vad ska jag göra här och nu? Utan att man också får en direktkontakt med och får en guide om vad som ska hända. Självklart så bygger vi
våra tjänster och vårt sätt att hantera och konsumera på standardiserade protokoll och teknik, vilket gör att vi enkelt kan följa med när det kommer nya autentiseringsmetoder. EFOS har nämnts, Eidas-federationen för att få åtkomst till och kunna konsumera utländska certifikat i våra e-tjänster är en självklarhet och en ganska enkel, kanske den enklaste delen i vår att ansluta sig till. Vi har medborgartjänst eller medborgarcertifikat. Vi är involverade i något som kallas för Freja e-ID som är ett nytt certifikat för att hantera för medborgare som ett alternativ komplement till bank-ID till exempel. Men det kommer komma många sådana här initiativ och så länge de baseras på standardiserade saker så ska vi kunna stödja dem och om marknaden behöver. Som sagt, det handlar om effektivisera. Vi pratar om provisionering och då pratar vi om standardiseringar som jag pratade med Robert om det i pausen inom Skolfederationen. Så har man redan nu satt igång ett projekt kring en stans som heter SKIM. Just för att komma över den här tröskeln med att man inte skapar konton och identiteter automatiskt i verksamhetssystem. Det är någonting som är definierat och beskrivet i deras referensarkitektur. Som är nästa punkt egentligen, någonting som vi jobbar väldigt tajt med nu när vi går in i nästa generation och där vi under våren tillsammans med våra kollegor på e-hälsa och healthcare så lanserades Lifecare SVP, sluten vårdplanering, som egentligen bygger på det här. Kommer till ett exempel på hur vi har integrerat. Men där vi har tittat väldigt tajt på hur ser den här referensarkitekturen ut och hur mappar våran teknik det som skrivs. Ett mycket bra dokument. Vi gillar standarder och guidelines. Så slipper vi uppfinna saker. Så kan vi förverkliga dem tillsammans med andra aktörer. Som sagt, Sambi, vi är tillitsgranskade. Visade sig på senaste mötet, det var 3 år sedan. Vi behöver förnya den. Vi har ännu inte gått in i medlemskapet. Utan vi väntar på egentligen att våra verksamhetssystem är beredda och det börjar de bli nu. Sen är nästa utmaning. Ni som kunder ska ju också ansluta er för att vi ska få någon effekt där. Så det är lite hönan och ägget. Vem börjar? Och vi har ett stort ansvar som tjänsteleverantör där att också föda federationer med tjänster. För vad blir det annars? En massa identiteter som skvalpar omkring som vi kanske inte kan göra någonting med. E-hälsomyndigheten med det här systemet är ett jättebra katalysator för andra att verkligen ta tag i det här och märka att nu händer det saker, nu måste vi göra det. Så det är perfekt för oss. Det är sånt som vi efterfrågar. Vi går in i tester med EFOS, vi går in i tester med EIDAS. Det som vi också då får på köpet när vi standardiserar på det här och har en gemensam roadmap, det är också att vi förenklar hela arbetet med hur vi hanterar identiteter och GDPR-arbetet. Som vi kan dra nytta av. Hur vi loggar, samordnad loggning. Så vi kan följa hela kedjan. För precis som i den här visionen från SKL. Det kommer snurra snabbt. Och då gäller det att vi har standarder och rutiner och teknik för att möta den här snabbheten. Vi pratar om kontexthantering i ganska lång tid när det gäller vården. Kunna flytta patient, gå från system till system. Det här är ju bara början. Användare kommer vilja hoppa från den ena modulen till den andra och förvänta sig att viss data ska kunna följa med. Också inloggningar och identifiering såklart och behörigheter. Roller. Kunna byta roller mellan system. Det är stora utmaningar. Men det är någonting som vi måste vara med och lösa. Som sagt, lite teknisk bild det här, men jag vill bara egentligen exemplifiera hur vi med då, Lifecare SVP egentligen är förberedda för det här. Det vill säga vi idag så tillhandahåller vi IDP-tjänster. Vilket många tjänsteleverantörer gör i samband med att man säger vi levererar en helhetslösning. Här har ni inloggningen, här har ni systemet. Men det där kommer att brytas isär
och organisationen, kommunen och landstinget kommer ansvara för sin identitet. Och då är det viktigt att vi har ett ramverk att falla tillbaka på. Och då kan det vara Sambi, det kan vara Skolfederation, Eidas, för att kunna öppna marknaden och göra det tillgängligt på ett annat system. Det som är IAM:s roll i det här är ju mycket att tolka identiteter. Hur vet vi att 12 tecken i personnummer? Hur vet vi personnumren ser ut i Tyskland, Turkiet och så vidare? De som nu går med, Finland. Vi har ett exempel idag där vi integrerar mot Suomi FI som är deras bank-ID-federation eller bankfederation. Där man idag ansluter sig och säger så här att ja, men vi tycker att ramverket borde se ut så här. Ja, men vi är e-tjänstleverantör, vi tycker det ska se ut så här. Och allt det där försvinner, för de tänker gå med i Eidas från finska sidan. Vi går med i Eidas-federationen från svenska sidan. Och då har vi ett ramverk, och precis samma blir det för Sambi. Vi behöver inte bråka, det är en icke-fråga. Utan vi har gått in på de här premisserna och sagt att det är det här vi ska göra. Och det är det ramverket vi ska förhålla oss till. Det är otroligt bra för oss som tjänsteleverantör. Vi behöver inte sitta och uppfinna saker, utan vi ska realisera dem. Det är vår uppgift. Och vara innovativa. Så det vi gör här egentligen, det är att, för att vara väldigt konkret, vi har en regelverk som säger vem är du och var kommer du ifrån? Ja, då ska du ha åtkomst till den här tjänsten. Vi använder HSA-medarbetaruppdrag i det här fallet som behörighetsstyrande roller. Vi använder gemensam identitetskälla. Och vi har också ett gemensamt, en gemensam anslutning mot Ineras säkerhetstjänster för att hantera loggning, spärrar, saker och sådana saker. Och det är på det här sättet som vi egentligen kommer att driva. Sen om det heter de här komponenterna, det får vi framtiden utvisa. Men det är den spelplan som vi har just nu. Därför är det dokumentet otroligt bra för oss att titta på. Däremot är utmaningen när vi bryter isär tjänsten och eller inloggningen, det vill säga ansvaret för att identifiera identiteten. IDP som vi kallar det då, den här accesspunkten. Jörgen har, vi pratar ombud. Det är någonting som vi också ser över på Teto. Vi är ju indirekt ombud inom Skolfederation. Vi är indirekt ombud för sitsinloggningar och så vidare. Men när det blir konkret in i en federation, då måste man också ha tillitsramverket och granskningen. Och då blir det en större apparat. Och det är en utmaning för kommunerna. Och därför är det viktigt att sådana aktörer som Jörgen, vi kommer säkert titta och kanske bli ombud, vi vet inte. Men som stöttar och hjälper kommunerna på traven i det arbetet. Så att vi inte fastnar på att helt plötsligt så går proppen ur och vi har massa tjänster. Men det är fortfarande för stor tröskel för kommunerna och landstingen att ta sig in. Det måste vi hitta en lösning på. Ibland är det bra med 1.0 good enough-nivåer. Vi behöver inte ha det regelverket när det gäller attribut och behörighetsstyrning i version 1. Vi kan börja på en basnivå. Bara vi vet vart vi är på väg. Det är vår inställning till det. Så, jag har säkert några minuter kvar. Så att, är det någon som har frågor så är det bara att hugga in. Annars tackar jag för mig. Ja, tack Mikael från Tieto. Som ni kanske märkt under dagen här så börjar vi på en väldigt teoretisk nivå med Vision e-hälsa 2025. Och nu kommer vi mer och mer närmare verkligheten så att säga. Nu senast med Tieto och deras tankar om hur vi ska komma åt system och så vidare. Och nu härnäst då. Robert som ska berätta om Sambi och vad Sambi-federation egentligen är för någonting. Och Sambi är ju en realitet, så att nu är vi verkligen nere på jorden här.
Så jag lämnar över till Robert. Tack. Vad är en identitetsfederation, står det på min första slide här som syns nu. Och det här är första gången vi kör ett erfarenhetsutbyte i Sambi. I skolfederation har vi gjort det flera gånger. Och då kan man tycka att första gången kanske är lämpligt att man förklarar det. Men så tittar jag på läktaren här och då tänker jag att jag ser åtminstone ett gäng personer som skulle kunna sätta sig ner och förklara för mig vad en sån här identitetsfederation är. Så jag tänker, hur många här inne känner att vad skönt, nu är det 20 minuter och jag kan plocka upp mobilen och kolla mejlen. Ja, det var några stycken då. Ni får det. Plocka upp mobilen och kolla mejlen. Nu övriga kan få lyssna på en liten grundlektion i identitetsfederationer. Nu säger vi identitetsfederation. Jag skulle vilja säga identitets- och behörighetsfederation. För det är egentligen det SAM behandlar om. Precis som skolfederation. Och då är det några ord vi kanske behöver börja mejsla här. Vi har identitet, vi har behörighet och vi har federation. Och vad brukar man tänka på när man tänker identitet? Dyker upp någon tanke i huvudet? Jag tror rätt många tänker sådana där. Någon form av ID-handling, kanske ett pass eller mitt körkort. Och identitet, det här måste vara klart för oss när vi tittar på federation och vi pratar lite e-legitimationer och sitskort och allt vad det nu är. Just den handlingen är ju till för att berätta att jag är jag. På något vis måste jag kunna styrka att jag är jag. Hur gör jag det? Ibland har jag något användarnamn och lösenord när jag loggar in i en tjänst. Men hur är det kopplat till mig? Med vilken säkerhet fick jag den där? Ibland får jag höra att jag ska ha någon form av andra faktor. Det vill säga kanske det här kortet eller någon app i en mobiltelefon. Blir det säkrare för det? Ja, det är frågan, hur fick jag det där i händerna? Jag minns, och nu var det mycket grejer i fickorna här. När jag fick det här en gång för länge sedan. Jag gillar inte plånböcker som ni ser. Det där, mitt ID-kort, körkort numera. Det är ju, jag vet inte hur många generationer jag har gått igenom, men jag har bytt det här några gånger. När jag fick den för första gången, då gick jag ner till, kan det vara Handelsbanken kanske eller något sånt där? Och så gick man fram till disken där så sa man, hej, jag är jag och jag skulle vilja ha en plastbricka som bevisar att jag är jag. Och då tittar de lite konstigt på sig, men hur kan vi veta att du är du då? Men då hade jag min mamma med mig och mamma kunde ta fram sin plastbit och säga att jo, men jag kan bevisa att jag är jag och då kan jag intyga att han är han. Och så fick jag mitt körkort. Nej, jag fick inget körkort, jag fick ett ID-kort då. Sen fick jag göra en massa andra saker för att få körkort. Så det här begreppet identitet är någonting som måste styrkas, hänger väldigt mycket ihop med processen. Och vi ska hålla det lite åt sidan från det här vi pratar om behörigheter sen. Så identitet är en sak. Federation var ett annat ord vi hade upp. Och ibland när man lyfter frågan, vad kan federation vara för något om man har en kurs eller något liknande? Då brukar folk titta på amerikanska tv-serier och så tänker de, just det, USA, det var någon federation på något vis. Och det är federala lagar pratar man om och sådär. Och här pratar vi om samverkan på något vis. Gemensamma regler, gemensamma spelregler, gemensamma standarder. Så det begreppet federation antyder att vi gör det här gemensamt och vi lyder under samma lagar och regelverk inom någon form av område. Sen hade vi begreppet behörighet också. Och det här skiljer vi lite på identitet och behörighet då i federationen. Tittar man på fallet här på tavlan, eller på whiteboarden här. Nej, tavla, whiteboard, vad är det där för någonting? En skärm. Ja, då kan man ju säga att behörigheten här, den finns ju kopplad direkt på den här ID-handlingen om man nu har fått ett körkort. Men vi separerar den här behörigheten i Sambi från identiteten därför att jag är någonting jag måste styrka. Men jag kommer till att jag nyttjar, har tillgång till någonting i en tjänst, har tillgång att göra någonting, så är det kopplat till min yrkesroll. Inte till min identitet. Så att jag måste ju mappa den här identiteten mot min roll. Och genom den här rollen så får jag behörighet att göra ett antal saker. Så det här är det vi pysslar med i den här federationen. Försöka koppla ihop de här identiteterna med min roll som kan, som det oftast beskrivs med ett antal attribut. Vi har hört orden attribut nämnas flera gånger. Attributprofiler och så attributstandarder. Och det är helt enkelt någonting som beskriver mig. Det kan beskriva min identitet. Det kan vara mitt personnummer. Det kan vara mitt namn, men det kan också vara min roll som läkare eller om jag har förskrivningsrätt eller den typen av attribut.
som då inte är direkt kopplade till min identitet. Och för att beskriva de här sakerna, för att få de här på plats, så är det någonting som är viktigt. Vi har hört det nämnas flera gånger idag, och jag kan inte nog trycka på vikten av det här. Standard. I en sån här federation måste vi etablera standarder, och vi måste också vila på standarder som redan finns och som tillämpas i andra federationer. Och det finns många federationer, och vi federationer måste hålla ihop de här standarderna så mycket det går. Hur många här inne har haft nytta av minst en standard idag sedan man vaknade, tror ni? Kanske 10, eller är det 100, eller är det tusentals standarder? Jag vågar påstå att man hinner inte kliva ur sängen på morgonen, så har man liksom nyttjat hundratals eller kanske tusentals standarder. Allt ifrån mått och liksom hur material tillverkas till storleken på grejer som hänger ihop med någon standard för hur containerstorlekar är för fraktbåtar och så vidare. Så att vi nyttjar ju mängder med standarder hela tiden. Och det fina är att när de här standarderna implementeras och används, så märker vi inte av dem. Det riktigt fina är om en sån här identitets- och behörighetsfederation aldrig märks eller syns. Användarna ska inte behöva veta vad SAMB är. Liksom, man ska inte behöva fundera på att man använder en federation. Eller när jag sitter på min arbetsplats, så kanske jag nyttjar 3-4 federationer beroende på vilken tjänst jag accessar. Det ska inte jag behöva bekymra mig om, för det där sköter infrastrukturen. Och det sköter infrastrukturen genom att den vilar på väl etablerade standarder. Och de delarna vi jobbar med, standard inom SAMBI, och de områdena då vi samverkar kring, så att säga. För jag vill verkligen trycka på det här, att SAMBI är samverkan ytterst. Steven sa just det här, det är vi som är SAMBI. Och så är det verkligen, det är vi som är SAMBI. Vill man påverka SAMBI i någon riktning, vill man få någonting att hända, så engageras man sig i SAMBI. Man går in på vår webbplats, man skickar ett mejl till vår kundtjänst, eller så hittar man någon väg in. För man kan vara med och påverka, man kan också vara med och engagera sig och jobba fram olika frågor. Men de delar vi samverkar kring är dels den tekniska standarden. Det här är jätteviktigt, att vi bygger vår infrastruktur på en och samma tekniska standard. Sen kan man föra in flera olika standarder, men liksom ett ramverk som beskriver det här är de standarder vi jobbar kring. Det finns också en infrastrukturkomponent här som är gemensam. Den är väldigt, väldigt liten. Det handlar egentligen om ett register som håller alla medlemmars metadata, kallas det för alltså de här system som medlemmen har, och nyckelmaterialet som gör att vi kan lita på de här medlemmarna. Det är hela infrastrukturen. Den här laddar man upp lite information till den här infrastrukturen, sen laddar man hem den här informationen. Det är egentligen en fil som går att läsa öppet på internet. När man har gjort det kan man mer eller mindre klippa förbindelsen till SAMBI. Inga inloggningar passerar SAMBI. SAMBI har inte en aning om vilka individer som loggar in där. Man ser aldrig det här. Utan all trafik går mellan tjänsten och användarorganisationen. Nästa område som man etablerar standarder på är ju kraven på säkerhet. Det vill säga, det finns ett tillitsramverk som säger att det är det här som gäller för att bli medlem i SAMBI. Och även här så vill de inte hålla på att uppfinna olika typer av tillitsramverk. För det blir ganska knepigt om jag som organisation i vissa fall ska förhålla mig till ett säkerhetsramverk, och sen så har jag satt upp ett säkerhetsarbete för det, och sen så ska jag ansluta till nästa federation eller nästa gemenskap, och då dyker upp nya krav som kanske skiljer sig från de första. Så att så långt som möjligt så försöker vi hålla samma krav. Och det är en av anledningarna till att när vi tittar på kraven på identiteter i SAMBI, så sa man så här, att låt oss inte uppfinna ett nytt tillitsramverk för det. E-legitimationsnämnden har redan ett tillitsramverk. Låt oss tillämpa det. Och dessutom, varför låta olika granskningsgrupper jobba med ett tillitsramverk om en och samma granskningsgrupp kan göra så? Därför är det e-legitimationsnämnden som har gjort de här granskningarna och gör granskningarna för LOA 3-godkända identiteter i SAMBI. Och nu kommer ni ihåg att vi skulle skilja på identiteter och det övriga här med behörighet och attribut. Och där har vi också det här med behörighetsstyrande attribut, som är den tredje delen som vi standardiserar i SAMBI. Och Micke, du sa någonting, Micke från Tieto, du sa någonting om att låt oss inte standardisera ihjäl oss på de här attributen. Man kan ju börja med en basnivå.
Och tittar man in så det är ganska många attribut man jobbar med i den här attributförvaltningen. Och, men principen är också att en organisation måste inte kunna leverera liksom en jättelång lista med attribut för att vara med i Sambi, utan det handlar om att gå in i Sambi, nyttjar bara en tjänst, ja, då måste jag kunna leverera de attributen som den här tjänsten kräver. Och vitsen med att standardisera de här attributen är att vi ska slippa ha olika attribut mot alla tjänster vi ansluter till, för då blir våra användarkataloger väldigt stora. Och om jag nu skickar en uppgift som exempelvis personnummer, ja, men då ska det ju vara ett och samma format på det personnumret oavsett vilken tjänst jag levererar till. Annars blir min katalog jobbig att hålla efter. Hänger ni med? Gott. Om vi tittar lite närmare på de komponenter som ingår då i federationen om man ska ansluta till Sambi, så är man tjänsteleverantör, så egentligen den tekniska komponenten man behöver, det är någonting som kallas för en service provider. En sån kan ta emot en liten biljett. Den där lilla biljetten är någonting som ställs ut av en användarorganisation för en användare. Så hela principen är så här. Jag är användare, jag kommer till min dator, jag gör min inloggning här. Och när jag gör min inloggning så loggar jag in i min hemorganisation. Och har den här hemorganisationen sett till att fixa single sign-on till mig, så gör jag en inloggning. Vilken tjänst jag än möter, så har jag gjort en inloggning. Sen kommer jag åt alla de här tjänsterna jag behöver komma åt. Och oavsett vilken tjänst jag går till när jag gör min första inloggning, så möts jag av en och samma inloggningsruta som är min hemorganisations inloggning. Det vill säga, jobbar jag på Internetstiftelsen i Sverige, så är det vår inloggningsruta, vår IDP jag möter. Det är alltså den där intygsutgivaren. Den hämtar information om mig beroende på vilken tjänst jag besöker. Så hämtar den rätt attribut, skickar de attributen i den här biljetten som följer med min webbläsare bort till tjänsten som tittar att okej, den här kommer en biljett. Jag kan kontrollera i den här gemensamma infrastrukturen att det här är en IDP jag litar på. Användaren ser okej ut och jag har de här attributen som gör att jag vet att den här användaren har rätt att göra de här sakerna i min tjänst. Hänger ni med? Och sen för att organisationen här ska kunna veta var verkligen rätt person är, så måste den här personen då ha en sån här e-legitimation som bevisar att jag är jag. Och det har man då ställt ut, satt i händerna på den här personen enligt konstens alla regler för att uppfylla de här LOA 3-kraven. Så det där är en federation och dess komponenter i ett nötskal. Och nu har vi uppnått några saker, men om man tittar på det här, så det här är inget konstigt, för att Micke, nu pratar jag med så mycket till Micke, men han pratade alldeles innan med här. Han pratade och sa att det är väldigt vanligt att vi har byggt federation utan att ansluta till en federation. Och det här är en setup som är jättevanlig på många företag. Man sätter upp en sån här IDP och sen så jackar man in alla tjänster man har. Det kan vara ekonomisystem och ärendehanteringssystem, e-post och vad det nu är. Därför att användarna ska slippa hålla reda på massa användarnamn och lösenord, för att man ska slippa lägga ut användarnamn och lösenord och massa databaser ut hos de här tjänsterna. Och sen ibland har man velat göra det här lite bredare. Vi har sett det till exempel inom skolvärlden. Då ser man så här att men vi måste ju fixa till det här för våra elever så att de får det lätt att logga in. Och nu tänker jag, innan skolfederation fanns, så var det några som tänkt så här. Och vad behöver man göra då? Jo, då behöver man säga till alla de här tjänsterna att hörni, vi tänker bygga en sån här infrastruktur så att nu får ni anpassa er och liksom stödja den här våran inloggningsmekanism här. Medan några tjänster där borta kanske tänker sig att nej, men det där låter tråkigt, för vi har nämligen sett till att bygga en specifik inloggningsmekanism som vi tänkte att ni ska stödja er efter och uppfylla den. Och tittar man i en sektor så får man ju då det här problematiken. Vi har ett antal tjänsteleverantörer som då jobbar mot en mängd organisationer, och så måste man bygga unika implementationer för varje sån här integration. Det är inte ett jätteroligt jobb. Säkert några av er, i alla fall på systemleverantörssidan, som har jobbat med det där och fått göra de här implementationerna. Här borta kan man ju tänka ibland att man har någon form av kundmandat, så att man då kan säga till dem här att nej, men det är bara att anpassa er efter våra krav. Så tjänsterna ska anpassa sig, men
är det här en stor och tung tjänst eller om man kanske är myndighet eller vad man nu är, då säger man bara så här, nej, du, varsågod, ni får anpassa er efter våra krav. Och det där skalar inte, och dessutom är det inte tre organisationer här, vi kanske pratar hundratals eller tusentals organisationer och hundratals tjänster på den här sidan. Det där blir inte jättebra, det förstår vem som helst. Så att federation handlar om att ersätta det där med gemensamma regler, gemensam standard och gemensam infrastruktur. Men försöka göra det här på liksom den lägsta nivån. Det här är inga, det är inga implementationer, det är inga tjänster. Det är verkligen en väldigt grundläggande infrastruktur för nycklar och säkerhet. Så att när man har anslutit till federationen så får man ingenting, känns det lite som. Utan det krävs liksom att andra tjänster är där och levererar, att användarorganisationerna finns på plats och att man har de här systemleverantörerna som bygger lösningarna. Fördelen då är att man kan bygga lösningar som blir precis så som man vill. Så att det här är lite internet för tillit. Och pratar man med federationsoperatörer runt om i världen som håller på att jobba vidare med standardisering och sånt där, så är just det man pratar om. Vi försöker bygga ett internet of trust, kallar man det för. Och vad är det man försöker uppnå då? Jo, man tänker att användarna, de ska få en lättare värld. Det ska vara single sign-on. Man loggar in en gång, kommer åt allt. Man kan få ett stärkt integritetsskydd på köpet. Tjänsteleverantörerna ska slippa hålla på att administrera användare. Det ska ju ske någon annanstans, för att det är någon annan som egentligen har koll på användarna. Och man ska inte behöva bygga integrationer för varje användarorganisation man ansluter. Och omvänt då, användarorganisationen, ja, man ska kunna bygga sina lösningar. Just den där e-legitimationen som någon har tänkt sig på ett visst sätt, som delas ut på ett visst sätt, kanske inte passar min organisation. Låt mig välja vilken jag vill. Den här IDP:n jag sätter upp, jag kanske inte vill ansluta till någon central inloggningsfunktion för vårdsektorn, därför att sen är skolsektorn och transport, det är massor med olika sektorer. Låt mig bygga min IAM-arkitektur på det sättet jag vill. Och lyckas man med det här, så tänker man sig att då ökar vi säkerheten i hela sektorn och vi kan också stimulera utvecklingen. Det är trögt att komma igång med standarder, det är trögt att komma igång med ny infrastruktur, men när man har etablerat det, det är då det händer saker, det är då utvecklingstakten drar iväg. När man håller på med proprietära lösningar, alltså egen icke-standardiserade hack lite här och var, då tar det aldrig fart. Så man måste upp på standard, man måste upp på gemensam infrastruktur. Och tittar man runt här i landet så finns det faktiskt ett antal federationer att förhålla sig till. Svensk e-legitimation, federation i grunden, så den är byggd. Vi har Svamid, många känner, här känner till Svamid. Det var många. Universiteter, högskolor, en Sunet-federation helt enkelt. Vi har skolfederation, hur många känner till den? Ja, det var också många. Vi har ju Sambi såklart. Hur många känner till Sambi då? Ja, det var då för väl. IDAS har vi pratat om. Eduroam är ju en wifi-federation egentligen. Inte bara wifi, internetaccess-federation. Och Edugain. Hur många känner till Edugain? Ja, det var bara med några stycken. Edugain tänkte jag dra en bild på nu bara för att alla de här federationerna, på ett eller annat sätt så pratar vi med varandra. För vi pratar standardisering. Och när vi pratar internet och standardisering så är det jättedumt om vi sitter upp för någonting för Sverige enskilt och svensk vårdsektor enskilt. Skolfederation och Sambi ser nästan identiska ut. Det skiljer lite med attribut och det skiljer på hur vi ser på säkerheten. I övrigt är de lika, man kan återanvända infrastrukturen och implementationerna. Skolfederation och Svamid och Sambi ser nästan identiska ut. Det är e-legitimationsnämnden, det man har tagit fram där, ser väldigt lika ut. Så och det här är lika runt om i världen. Och tittar vi på universitets- och högskolesektorn så har de tagit sina federationer och så har man kopplat ihop dem, vilket gör att jag kan sitta där och logga in i någon tjänst i ett universitet där eller där eller där eller var jag nu befinner mig. Jag kan ta min dator eller min telefon som har ett Eduroam-konto och så kan jag åka till Arlanda och så bara har jag wifi och sen åker jag till Australien och så plockar upp telefonen och då är jag ansluten till wifi, hela tiden säkrat med min identitet mot mitt universitet. Det är vad standarder är. Så att när ni tänker Sambi i fortsättningen så kan ni tänka samverkan, standard och infrastruktur, för det är det den här
federationen handlar om, som är en identitets- och behörighetsfederation. Och glöm inte bort vad standarder ger. En gång i tiden så meckade man ut de här två hålen i väggen och tänkte sig att där kopplar man glödlampor. Sen kom man på lite andra grejer att koppla in där som man aldrig hade kommit på om inte hade haft en infrastruktur för att rulla ut el. Och sen till sist var det någon som kom på att men alla de här laddarna som man slänger varje gång man byter telefon, vore det inte bra om vi lite grann standardiserade det där också? Så anpassade sig nästan i alla fall alla mobiltelefontillverkare till den standarden. Det var allt jag hade att säga. Någon som har frågor? Anders. Nu ska vi se. Ja. Nej, jag är elak nog att inte ha så mycket fråga som påstående. När du säger standarder här också så hemmabyggda standarder, jag ställer som en fråga. Har du någonsin sett en hemmabyggd inloggningsstandard som faktiskt är säker och inte innehåller massa sårbarheter? Och en hemmabyggd inloggningsstandard som är inloggningslösning och som inte bara är läcker som ett såll? Nej, om man tänker på alla inloggningslösningar som finns för särskilt om man har inloggningen lagd hos tjänsten så kan man ju säga så här att vi har ju läst lite grann om vi följer IDG-tidningar eller vad nu så kan man läsa om nu läckte så här många 100 miljoner lösenord, nu läckte så här många 1000 och det är de stora tjänsterna vi ser som läcker som borde vara rimligen ganska duktiga på sånt här. Men hur ofta det läcker de här lite små tjänsterna som inte är så intressant att skriva om, det har vi ingen aning om. Men å andra sidan kanske de inte är lika intressanta objekt att hacka, fast jag tror att det är många som tycker att det skulle vara kul att hacka lite i vården eller hacka lite i skolan, för det finns mycket kul man kan göra där. Så att det var ungefär svar på det du sa. Ja. Nej, och det bekräftar lite det jag är ute efter, det är att om man gräver på djupet och läser spesarna på de här standarderna, tekniska standarder som ligger bakom, så ligger det oerhört mycket eftertanke i dem för att skydda mot olika typer av attacker. Och när folk hittar på något eget så här för att kunna federera eller så, så de tänker inte hela vägen. Och det tycker jag med lägga till ytterligare ett starkt skäl att tala för standarder. De är designade så att de är säkra. Om man har något som inte är standard tror jag sällan att det är säkert. Det är en jättebra synpunkt, jag håller helt med. Och dessutom så kan man se att även de här standarderna visar sig ibland innehålla vissa sårbarheter. Men de blir ju testade om man ser dem, man konstaterar vilka de är. Man kan då hitta sätt att täppa till de läckorna som möjligtvis en standard har. Det är mycket svårare med proprietära lösningar. Och en annan fråga? I sådana fall så säger jag tack för mig. Ja, då tackar vi Robert från Zambi. Då är det dags för en liten menti igen då. Och ska vi se om vi får upp frågan här. Och strax efter menti så är det då dags för en fikapaus, 20 minuter. Och efter fikapausen så har vi e-legitimationsnämnden som ska berätta lite grann om sitt arbete. Men då kör vi menti. Ja, samverkan verkar bli centralt. Och standard, ja det har vi ju hört. Det var ju Robert angelägen om. De andra verkar få ungefär lika mycket. Ja. Samverkan, standard står sig. Samordning. Möjliggöra det. Ja.
Ni som känner att ni har gett er röst, gjort er röst hörd, ni kan väl börja röra er mot fika-faciliteterna, så är vi tillbaka 20 igen, va?